Idag så är det bröst och armar. Och jag har insett att jag måste ändra min strategi. För att jag har kört den här progressive overload-stilen nu på bröstet ett tag. Att jag börjar med handelpress och jag försöker jobba upp den till ett enda tungt sätt i början. Sen fyller jag på med volym efteråt i andra änden, men att jag börjar liksom jobba upp till det tunga sättet. Och jag ökade i vikt och styrka pass till pass. Fler reps, mer styrka, ökar vikten. Och sen så nådde jag en platå, vilket man brukar göra. Men jag nötte liksom mot den platån och pressade. Men jag blev inte starkare. Och till slut blev jag till och med svagare. Alltså jag tappade typ 2 reps eller någonting i den stilen. Och då är man ju jävligt frustrerad, eller jag i alla fall. När man äter som man ska, man tränar som man ska, man gör allting som man ska. Sover som man ska. Men vikten går ändå inte upp, men blir ändå inte starkare. Och jag ser det som att man kan lyfta vikten på 2 olika sätt i huvudsak. Antingen så är vikten din motståndare, man pressar mot vikten så hårt man bara kan. Eller så är vikten bara ett redskap för att använda muskeln. Det innebär att man ser inte vikten som en motståndare, utan man använder vikten för att jobba med muskeln. Och det är väldigt olika mindset när man tränar. Så till exempel, vi ser att en person kan lyfta 40 kilo 10 reps. Och det är precis så mycket den personen bara pallar och bara pressar allt den har. Samma person kan ta 30 kilo och fokusera som fan och squeeza muskeln och verkligen jobba med muskeln. Inte hetsa repetitionerna, inte studsa i botten, utan bara jobba med 30 kilos handlarna och squeeza och pressa och nå 10 reps och nå failure där också. Så exakt samma utförande när det kommer till rörelsebana, exakt samma antal reps fast med lättare vikt, men når ändå failure på samma antal reps. Och då är ju frågan, vänta nu. Både och är failure, men det ena är 10 kilo lättare. Hur fan går det till? Och då är det det här med, pressar man mot vikten? Alltså en vikten är motståndare som ska upp. Eller använder man vikten för att träna muskeln? Och jag är övertygad om att båda 2 sätten funkar. Alltså, eller jag vet om att båda 2 sätten funkar. Vi har tillräckligt många stora kroppsbyggare som lyfter på de olika sätten för att vi ska veta att både och funkar. Men när det finns 2 olika metoder och båda 2 funkar. Alla vill alltid veta vad som är bäst. Vad är bäst? Och jag tror inte att det ena nödvändigtvis är bättre än det andra. Men att det är bra på olika situationer. Och att det är bra för olika syften. Syftet är ju självklart att bygga muskler oavsett. Eller så vi ska ju bygga muskler oavsett. Och jag tror att det funkar lika bra oavsett. Men jag tror att om man är en nybörjare eller i början av sin träningsresa, så tror jag nog att man tjänar mer på att ha vikten som en motståndare. För att då pressar man faktiskt så hårt det bara går. Man tar i sig allt vad man verkligen, verkligen har. Det är liksom inget mesa runt, inget så här ligga och känna efter, utan då tar man verkligen i. Så att i början av ens träningsresa så är jag övertygad om att man vill använda vikten lite grann som motståndare. Man får gärna använda lite ilska, vara lite arg när man lyfter. Men ta i liksom. För att lära sig att ta i är nödvändigt. Alltså om man inte vet hur man anstränger sig, då kommer man ingen vart. Men se att man når lite högre nivå, då tror jag att det blir mer och mer gynnsamt att använda den här, att man tar den lättare vikten, men man squeezar mer och man jobbar mer med muskeln snarare än att man attackerar vikten som en powerlifter. För att om båda och bygger muskler och båda får lika effektivt för att bygga muskler och man gör det bra. Alltså man måste ju uppenbarligen, du kan inte ligga och squeeze och klämma och känna när du inte har någon känsla i muskeln. Du måste ha kontakt, eller hur? Och du måste vara duktig på att göra det. Men om man säger att man har båda teknikerna på plats. Jag tror att när man är mer advanced att man tjänar mer på att ta den lite lättare vikten. Och ha bättre tryck i muskeln och mer fokus och mer kläm och känn. I huvudsak för att det minskar skaderisken. Och jag tror att båda och funkar, men det ena har ju betydligt mycket lägre skaderisk. Om du lyfter upp en vikt och du håller den och du vet om att du fullständigt äger vikten. Du kan ligga med vikten i bottenläget i 10 sekunder om du vill innan du börjar pressa den vikten.
Det gör du inte med en vikt som är precis i gränsen att du klarar av att lyfta den. Utan om du har precis gränsen och lägger ner, så skyndar du dig att lyfta vikten innan du blir för trött för att ens hålla den. Men om man använder den andra tekniken, att man mer squeezar genom repetitionen och så vidare, och man kan ta lite lättare vikt, då har man inget hets där man kör. Man bara lägger sig ner, man håller vikten, man kan hålla den i stretchen i 2 sekunder extra bara för att känna så att allting känns rätt. Och sen så squeezar man. Och 100% att det är lägre skaderisk och 100% att det bygger lika mycket muskler. Och då är det mer så här. Jag tror att om man har 2 olika metoder och båda 2 funkar, så ska man använda båda. För att det är olika pathways till muskeltillväxt. Så simpelt ser jag det. Det finns 2 olika sätt att bygga muskler på, och båda 2 funkar. Men på olika sätt. Självklart tycker jag att man ska använda båda metoderna. Men om man är mer nybörjare, mer fokus på att pressa tunga vikter och jobba mot vikten. Och kanske lite kläm och känn, liksom, mer på slutet på passet. Medan om man är på andra änden och man är mer advanced, så hade jag sett att man i huvudsak ska verkligen äga vikten och kontrollera vikten och squeeza vikten. Men när man kanske lite då och då slänger in lite grann så här progressive overload, lite tunga vikter. Typ mest för att bocka av det. Och egentligen mest bara för att alla säger att man måste lyfta tungt. Bara så man bockar av det. Bara för säkerhets skull. Inte för att jag tror på det. Men bara för att tänk om, liksom. Tänk om. Tänk om det är så att man verkligen måste lyfta tungt. Okej, jag gör det. 2 gånger i månaden så går jag in och tar en tung vikt och lyfter det. Bara för säkerhets skull. Men inte för att jag tror att det behövs egentligen. Nej, så nära squeeza-metoden. Nu har jag ju kört den här progressive overload-metoden specifikt för bröst. Det var jävligt länge sedan jag körde det för rygg. Och ben har väl varit någonstans i mitten. Men mer åt kläm- och kännhållet. Men någonstans i mitten. Axlar, det är nästan alltid mer kläm- och känn. Och armar är 100% kläm- och känn. Men bröstet nu. Jag tror inte att mitt bröst har vuxit mer nu. Under den här perioden. När jag har kört tunga hantlar och pressa hantlarna. Än vad de hade gjort ifall jag hade stannat på typ 40-45 kilon. Och jobbat mer med muskeln och mer squeeze och mer kläm och känn. Och jag menar, självklart har man ju muskeln till failure oavsett. Men jag tror inte att min muskel, jag tror inte att mitt bröst har vuxit mer nu när jag har kört de här tunga hantlarna. Men jag känner definitivt att det har varit lite stelare. Alltså om jag lägger mig ner och vikten är 40 kilo. Jag känner ingen stelhet, allting är mjukt, det går som insmort, det går som smör. Jag äger vikten, jag kan pausa reppen vart jag vill någonstans under reppen och bara stanna där och hålla den. Men om jag kör 52,5 kilo som jag gjort nu ett tag. Alltså den vikten vill jag fan jalla jalla pressa. Pressa medan du kan. Håller du den 1 sekund längre i botten så då tappar du den, då har du den inte längre. Och det är den stelheten. Och när jag kollar på videon efteråt så ser det bra ut. Alltså det ser spot on ut. Det ser ut som att vikten ligger på bröstet och rörelsen är fin och rörelsen är smooth och det ser inte ut som att det är någon skaderisk. Men bara i hur det känns i kroppen, bara belastningen, jag känner hur den där, fan blir det, 105 kilo bara trycker ihop min kropp liksom. Alltså jag gillar inte den känslan, det känns som att om jag ska göra detta livet ut så tror inte jag att det är en hållbar strategi att lägga sig där med över 100 kilo som bara trycker ihop bröstkorgen liksom. Jag vet inte, jag tror inte på det i längden. Jag tror inte det är smart. Jag tror att det funkar skitbra när man är mer nybörjare. Men jag tror att när man blir starkare, så jag tror bara att man måste byta strategi. Det går liksom inte att pressa den där. Och jag ser de människorna som, oftast är det den här typen av människor som vill ha rätt. Alltså de vill se liksom att det är objektivt och det här är rätt. Många av dem som bygger muskler som är inom communityt och som ofta är lite mer så här, lite mer åt nördhållet. Och jag är inte nördig, men jag är smart så jag fattar skiten. Men i alla fall, de som känner att de vill kunna ha rätt, de hittar att progressive overload är rätt. Det funkar, det är så man bygger muskler. Och där någonstans så säger de att allting annat är fel. Och det är där jag inte riktigt håller med. För att progressive overload funkar uppenbarligen. Men de som binder fast sig vid det, och de som binder fast sig vid att det är den enda träningsmetoden att bygga muskler på, och som bara kör progressive overload med vikterna som en motståndare och vikten måste bli tyngre, och så ligger de och pressar 5 reps eller 6 reps, alltså så låga reps med så tunga vikter för att bygga muskler, hela den högen, så vitt jag kan se, det är alltid något jävla fel någonstans. Det är alltid någon jävla hamstring som har liksom slitits, eller någon jävla adductor, eller det är någonting fel i axeln, eller någonting liksom har ryckt i ryggen, eller någonting är fel med korsryggen. Det är alltid något fel.
Det är alltid någon jävla skada som hindrar. Ska vi köra den övningen idag? Jag kan inte, för det är någonting som drar där. Alltså jag kan gå in och köra vilken övning som helst nu. För jag har ingen skada eller ingenting som begränsar mig. För att jag insåg detta innan jag tog sönder mig själv. Jag insåg att det kanske inte är smartast att alltid lyfta den tyngsta vikten. Bara för att stimulera en muskel som man kan stimulera med lättare vikter. Det är inte det smartaste. Och jag vet inte, jag känner att jag upptäckte det och jag började inse det på egen hand. Och jag blev faktiskt lite grann tvingad till att göra det för att mina knän började göra mer och mer ont. Så jag bara gjorde det innan mina knän gick sönder. Och sen så träffade jag en coach, eller jag hade han som coach där ett tag, Anders Lundgren. Och han tog mig igenom ett pass. Och hela hans idé med passet från början var att lära mig träna muskeln och inte använda så tunga vikter. Och han hade ju ingen aning om hur jag tränade innan. Han visste ju inte att jag redan hade börjat lura ut det där. Han visste inte, utan han trodde att jag var som en helt vanlig bro som bara gick in och pressade vikter. I alla fall, oavsett, det tog det till nästa nivå i mitt mindset. Alltså för att vi gjorde stört mycket volym. Och vi tränade bara muskeln. Och centrala nervsystemet var knappt utslitet efteråt. Det var så jäkla pure träning. Och det var verkligen, vi jobbade muskeln. Och typ hela passet. Så att vi fick in typ över 20 stycken set med 10 repare. Det var 10 reps rakt igenom med typ 20 set. Och allting var typ nära failure, men inte riktigt failure. Jo, jag tror han pressade in mig i några failure set. Men generellt sett var allting nära failure. Och under passet efteråt, jag hade energi, jag var glad, jag var pigg, jag mådde bra och så vidare. Så bara, fan det är skitbra, vi har bara tränat muskeln och jag kände mig inte utsliten alls. 30 minuter senare så ville jag sova. Och detta var mitt på dagen. Jag var så jävla trött och jag var så jävla hungrig. Och om man är trött på det där, du vet, jag vill sova sättet. Inte trött på det sättet, allting håller på att gå i sönder, min kropp gör ont. Utan trött på jag vill sova sättet och hungrig på att min kropp behöver kalorier. Det är bra tecken. Det är good signs. Kroppen ska vilja ha mat. Om man ska vilja återhämta sig. I alla fall, den nya strategin idag är lite grann att jag jobbar med vikten snarare än mot vikten. Så jag kommer inte gå upp på de tyngsta hantlarna som jag bara kan lyfta idag. Utan jag kommer köra tunga fortfarande, tunga hantlar. Men mer fokus på trycket i bröstet. Och förmodligen lite fler set. Sen det är ju bara första övningen, men vi tar resten av passet här inne så ses vi där. Det är bara 40 kilo nu. Så jag har alltså sänkt från 52,5 som jag hade förra bröstpasset. Förra bröstpasset var svag, då hade jag bara 6 reps. Jag tror att någonting händer med formen också. Ni vet hur man ibland kan komma lite snett någonstans och sen sabba det resten av sättet. Jag tror det var ett sånt pass. Tidigare så hade jag som bäst 8 reps på egen hand. Och lite hjälp upp till 10. Så kan vi säga att jag hade 8 stadiga reps på 52,5 innan detta. Och nu så är det 40 kilo. Men utförandet kommer vara helt annorlunda. Det kommer synas, det kommer synas. Och jag tror framförallt att jag kommer känna det. Så jag kommer känna skillnaden. Vi får se. Väldigt lätt incline på denna. Jag kommer gå igenom lite olika vinklar nu. Så att börja med väldigt lätt incline. Sen tanken att köra en högre incline. Och en decline. Och kanske en platt. Vi får se. Okej. Man får inte göra för mycket när man inte pressar tunga vikter. Det blir fel. Det är fel connection i huvudet. Man får göra lite fokus. Fokus. Okej. Oh.
fuck. Ah. Shit. Ooh. Åh. Åh, fuck. Så jävla onödigt. Åh. Det var tur att det bara var 40 kilo santlarna. Tänk om det var 50. Vad var det? 11-12 reps. Med 40, så det är betydligt mycket sämre på papper. Men kändes betydligt mycket bättre i brösten, i verkligheten. Så fuck pappret. Vi kör på verkligheten. Och i verkligheten så kändes detta 1000 gånger bättre än vad du gjorde förra veckan på 52,5. Kör upp vikten. Kör upp bänken menar jag såklart. Så någonting, 45. Det blir bra. Där har vi nästa set. Jag har sänkt vikten. Ännu ett steg. Så ifall jag tappar mig på foten nästa gång så gör det lite mindre ont. Då får det jävla bröstet att växa. 45 graders vinkel nu på... Alltså jag vet inte om det är 45, men det ser ut som 45. I alla fall. Hög incline nu. När jag kör så här hög incline, då är jag väldigt noggrann med att tacka in armbågarna ordentligt under vikten. Så att jag faktiskt kan pressa genom hela kroppen, alltså underifrån. Att jag känner att jag är under vikten ordentligt. Bara 30 kilo nu, så när vikten är lite lättare, då kan man fokusera mer på squeezen. Skitbra. Ska nog fan likna någonting snart. Okej. Decline. Decline nästa. Vilan nu är kort. Jag gillar att sänka vilan lite grann. När fokuset inte längre är på att lyfta de tyngsta möjliga vikten. Utan fokuset är mer på att bygga upp tryck i muskeln. Och det är inte så att man inte kör till fail. Det är bara för det. Man kör fortfarande till fail. Men om man kortar ner vilan och man fokuserar på mer volym och mer tryck. Då blir en konsekvens av det att man inte kan lyfta lika tungt. Och då är det bara att köra och embracea den träningsstilen. För att om man ändå inte når maximal prestation i att man lyfter så tungt det bara går. Varför inte då fokusera på en annan pathway till muskeltillväxt. Alltså att bygga upp en riktigt jäkla saftig pump. Och få in mycket arbete i muskeln. Så lite kortare vila. Jag har lagt under viktskivor här under. Så det blir en decline. Så den är, mycket kan det vara? En halv decimeter kanske. Mellan en halv och en decimeter. I upphöjd där bak. Så det är en liten lätt decline. Men det gör jävligt stor skillnad vill jag säga. Jag stannar på 30 kilo santarna. För det kändes så jäkla bra förra sättet. Så varför ändra? Okej. Okay. Oh. Åh, nu snackar vi. Åh, Jesus. Åh, det tyckte tomt i gymmet. Åh, nu snackar vi. Fuck it, vi sänker den djupt. Vi ändrar vinkeln på armbågarna. Åh. Till. Jesus! Bah! Vilket jävla tryck! Så här kan man bara låta och skrika när man är ensam i gymmet. Måste fan passa på att släppa ut det. Jesus! På papper så hade detta varit ett sätt på typ
jag vet inte många reps jag hade, 7-8 reps kanske, på bara 30 kilo. Så på papper så hade detta passat sugit. Detta sättet hade sugit, det hade varit helt värdelöst. Men i verkligheten måste jag checka pumpen. Alltså det är nästan för mycket, man. Det är nästan för mycket. Jesus, vilken pump! Åh! Man, jag ska aldrig lyfta tungt igen. Fuck det! Vad är det bra för? Man bygger inte ens mer muskler. Nybörjare, ni ska lyfta tungt för ni måste få upp er grundstyrka. Men ni som är på högre nivå. Man, om man kan släppa egot. Jesus, vilka möjligheter som öppnas. Alltså denna pumpen. Shit. Och by the way, jag ska visa den där. Jag är alltså på förmodligen Skånes bästa gym. Helt ensam. Det är helt tomt här inne. Fuck yes. Men snart kommer folk upptäcka. Alltså detta gymmet, det kommer snart vara fullt. Folk kommer upptäcka snabbt. Det kommer gå jävligt snabbt. Jag har en känsla för att när jag började träna här, då var det typ 30 medlemmar. Och det var typ bara ett par veckor sedan. Nu är det minst det dubbla. Så att det kommer in fler och fler snabbt. Jag hoppas att det kommer in fler. För att jag vill att gymmet ska gå bra. Samtidigt som jag ska inte ljuga. Det är rätt nice att träna ensam. Rätt jävla nice. Jag menar fuck. Det är inte så. Alltså istället för att liksom. Jag vet inte. Alltså du vet, när man får känsla i ett sätt. Absolut, man kan låta lite grann. Men det är aldrig så här released. Liksom all entusiasm och all inlevelse. Under mina sätt ifall det var fullt på gymmet liksom. Folk hade kollat på mig som att jag var lika dum i huvudet som jag är. Och det vill jag inte att folk ska veta liksom. Nu är bänken platt. Så kör ytterligare en vinkel på denna. Får vi se hur detta känns. Bara 30 kilo. Jag tycker att det tidigare två sätten bevisade att jag inte behöver mer. Så bara 30 kilo nu. Okej. Fan, hela sista repen ville inte hela vägen. Så jag kan säga bröstpumpen nu. Skojar inte runt. Den är så pumpad att det är svårt att poppa bröstet. Du vet, man kan inte poppa bröstet, man kan inte flexa muskel så redan har maxpump. För den är redan fylld med blod. Men det är liksom. Fan, jag kan inte poppa det. What? Shit. Jag tror jag ska köra ett till. Ett sista set. Och bränna ut det absolut sista ur bröstet. Ett sista set. Sen blir det armar. Plattbänk. Hantelflies. Helt vanliga. Hantelflies. Jag kör med 15 kilo. Okej, nu stretchar vi. Hänga lite grann i stretchen. Låta det dra ut bröstet. Och sen squeeze. Och här uppe, släpp inte spänningen. Håll kvar spänningen. Och squeeze. Och sen släpp. Åh.
Alltså jag lovar. Det handlar om att squeeza muskeln. Det handlar, alltså den här. Jag hade nog kunnat göra dubbelt så många reps. Men inte med samma utförande. Och garanterat att detta går bättre pump. Frick vad nice. Frick vad nice. Nu är pumpen alltså. Nästan svårt att fatta. Jag har lite kolhydrater i shaken också. Det kan hjälpa. Mycket. Kör vi lite biceps. Okej. Vanliga hantel curls. Twista tidigt i rörelsen. Så twist ner den här nere. Boom. Inte dra den hit och sen twista sista lilla. Utan twista redan tidigt. Så drar vi med biceps i huvudsak. Varannan arm. Jag gillar att börja med varannan arm. Första sättet. För att det känns som att man kommer igång bättre så. Jag vet inte. Det är personal preference, säger vi. Jag vill hitta objektiva argument för att säga att det här är så här man ska göra. Men sanningen är det bara, mannen, det bara känns bättre. Jag bara gillar det. 15 kilo, så inte så tunga vikter. Varannan arm. Inte till fail. Men ska få en bra jävla pump av sättet. Okej. Okej. Ja, perfekt. Jag fick en sån rap med mat i mitt under sättet. Not so nice. If I get to choose to, I choose not. Alltså kolla. Bröstpumpen hänger kvar. Kort vila nu. Det finns ingen anledning att ta lång vila när man ska. När målet inte är att lyfta så tungt som möjligt. Så finns det ingen fördel med att ta lång vila. Det är bättre att bygga upp pumpen. Att inte riktigt vara helt återhämtad. Och sanningen är att om man vilar fullständigt mellan varje set. När man kör till exempel biceps. Så vilar man bort pumpen mellan varje set. För att man är inte så stark som man kan vara. Ifrån att vara pumpen. För pumpen är lite grann i vägen. När man lyfter och man är ute efter maximal styrka. Så om man vill vara maximalt stark. Så vill man inte ha pump. För då är pumpen i vägen. Men om man vill bygga muskler, om man vill få en riktigt jävla bra pump, då vill man korta ner vilan så att man bygger upp pumpen med varje sätt som går. Snarare än att skaffa pump, bli av med pump. Skaffa pump, bli av med pump. Nej för fan. Bygg upp pumpen, lite mindre vila. Om pumpen är målet då. Jag menar, vissa tror ju inte på pumpen. Vissa tror inte på pumpen. 2024 och vissa tror inte på pumpen. Okej. En arm åt gången. Först vänster, sen höger. Nice. Nu kommer det, nu jävlar. En most muscular på det. Boom. Boom. Vi går över på min favorit. Ersatta stången. Framåt kasad. In med armbågarna under så här. Boom. Skopa in under. Dra isär händerna medan man lyfter. Samtidigt som man trycker in armbågarna under så här. Nej, skopa in under. Kasa framåt så här. För du blir inte stödet från kroppen i den övningen. Man kan köra curls rakt så här också. Säg inte emot. Jag bara säger att den varianten jag ska köra nu. Här framme. Inget stöd från kroppen. Isolerande på biceps. Testa den. Alltså denna sommaren. Till denna sommaren. Ska jag blåsa upp mina armar. De ska vara så fucking sprängfyllda. Varje dag, hela tiden, som om att jag precis tränar dem. Så typ vart jag än går, om jag är på affären, om jag är på stranden, om jag står och tankar. Vart jag än är, alla ska tro att jag precis tränade armar. Så fucking sprängfyllda ska mina armar bli.
Och jag ska göra det genom att träna armar varje dag. Och då kommer många säga, ja men det är inte riktiga muskler. Det är inte riktiga muskler om du tränar armar varje dag. Bara nej, men de är tillfälligt upplåsta, eller hur? Ja, inga muskler är någonsin permanenta helt och hållet. De försvinner med tiden. Så om jag kan träna lite armar varje dag och hålla dem uppsvunna hela tiden över hela sommaren, då får jag en hel sommar med stora svunna armar. För att jag tränar armarna varje dag. Åh, det är inte permanent, det är inte permanent. Ingenting i livet är permanent, mannen. Men lite armträning varje dag över hela sommaren och bara gå runt med extra svunna armar. Argue with me. Argue with me. Talk to the guns, cause the face don't give a shit, man. Nu kör vi, let's go! Stora armar, sommar 2024. Alltså pumpen idag, jag lovar, min mind muscle connection just idag. Min pump just idag. Något extra, någonting speciellt. Gud gav mig något extra. Gud gav mig något speciellt idag. Kombination med att jag bestämde mig för att släppa egot i hantelpressen, skala tillbaka vikten och fokusera på kvalitet. I kombination med att jag kanske, kanske inte, fyllde på lite mat igår kväll för att jag var jävligt hungrig. I kombination med 40 gram kolhydrater och lite berberine. Åh! Alltså jag svär på allt. Jag vet inte om det syns. Snälla, jag vet inte om det syns. Kommentera och låt mig veta. För att jag känner nu att min pump just nu, det är fucking... Jag lovar alltså. Ja, armarna måste jag definitivt jobba på. Men overall fyllighet. Alltså nu är det bara att embracea smärtan. För detta kommer kännas. Vad fan, vad är det för någon dålig kameravinkel? Vänta. Så någonting. Hoppas på detta. Nu. Så är det bara att embracea smärtan. Det är ingen sån här pressa, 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 pressa. Nej, nej, utan om jag kan ta 2 sekunder på mig på varje rep och bara squeeza. Alltså du vet, squeeza ska göra så ofantligt jävla ont. Så att, alltså det ska göra så ont så man ska inte ens veta vart man ska ta vägen någonstans. Vikten nu är så pass lätt att en nybörjare kan lyfta denna vikten. Bara så att ni får lite perspektiv. Men en nybörjare kan inte squeeza den här vikten. En nybörjare kan egentligen inte squeeza överhuvudtaget. Alltså man kanske tror att man squeezar. Men när du vet hur det känns att ha en blöt trasa och bara dra ur den. Och det bara rinner ur den. Det är så det känns. Man ska nästan tappa detaljer på muskeln när man kör. För att pumpen bara spiller över liksom. Det ska bara... Alltså det är snuskigt. Det är snuskigt. Det är snuskigt. Pumpen är så saftig så det är snuskigt. Åh! Åh! Det drar i biceps. Jag stretchar ut bicepsen när jag squeezar tricepsen. Åh! Nice. Oh, nice. Jag kommer köra ett set till som är exakt likadant. Jag ångrar mig. Det blir inte likadant, kolla. Nästan ingen vila, by the way. Luta mig framåt, ta den här. Där, boom. Boom.
Och lite gung så här. Inte svinga så att man tappar spänningen, utan vi gungar egentligen bara för att faktiskt, tro det eller ej, men få mer spänning i muskeln. För att när vi gungar upp så här lite grann så får vi bättre stretch i tricepsen. Och det har med hur det långa huvudet fäster. Och när vi gungar ner här, boom, så får vi bättre squeeze. Och det är också för att tricepsen fäster som den gör, det långa huvudet. Mm. Lite tempo här, lite gummiband nästan. Åh! Lite till. Okej. Okay. Åh! Oh! That's it, det går inte mer. Det går icke mer. Det var dagens sista set. Tack för att du kollade på det dagliga stålet. Jag hoppas att du hakar på programmet. Programmet finns alltid nedskrivet i beskrivningen på videon. Vi syns nästa. Ha det fint.